4217 ställer upp det system av olikheter som beskriver det vita i slutna området. Så vi ska titta på A. Vi gör så här. Vi pratar om det vita, så under det linje. Under, det betyder y är mindre eller lika med x plus 2. Ovanpå linje så har vi y är större eller lika med negativ 2. Och den andra så har vi höger om linje så har vi x är större eller lika med negativ 1. Och har vi y ovanpå linje så har vi större eller lika med 2x minus 1. Mm.